God morgon. God morgon. Är på väg. Jag har lastat bilen och hoppas att jag har fått med allting nu. Peppar, peppar. God morgon. För er som inte har träffat min namn, Karl heter jag. Jag har alltså en dagsvlogg, inget märkvärdigt. Idag är vi på väg till ett byggföretag i Göteborg där vi ska hjälpa till med att hålla en utbildning för de som ska ta provtagning om asbest, om det är asbest i lokaler med mera. Så vad jag gör då, det är ju att jag åker dit med mina grejer. Jag har ju, jag vet, ser ni inte det, med flaket fullt med verktyg och maskiner. Åker dit med alla dem och håller en utbildning, föreläser. Idag ska jag nog föreläsa för cirka 20 personer. Så nu sitter jag på vägen här. Har väl 20 minuter kvar ungefär, om inte det är någon större trafik. Vi peppar, peppar, får jag väl säga då. Annars, morgonen gick bra. Jag ville bara inte vakna. Jag ville inte vakna. Jag ville sova mer. Jag är normalt morgonpigg. Jag tycker att det är skönt att gå upp en timme innan man ska åka och dricka en kopp kaffe och njuta och bara ha det gott egentligen. Jag var så trött. Jag var så himla trött. Jag sa det till Anna när klockan ringde klockan 5. Bara 10 minuter till. Ja, då får du ställa klockan. Alltså ställer jag klockan. Bara en liten stund till, jag orkar inte, jag vill sova mer, jag vill sova till 9-10. Det är inte varje dag jag säger det, kan jag säga. Jag brukar, normalt sett brukar jag alltid gå upp tidigt på morgonen, även på helgerna. Försöka gå upp relativt tidigt för att komma igång på dagen. Men idag var jag trött. Idag var jag jättetrött. Mamma där? Mm. Får prata med henne? Mm. Mm. Ja. Hallå? Hej. Hej älskling. Hej. Ja, nu är jag framme om 30 sekunder. Ja, jag fick med allting i morse. Ja. Tack vare att du pötte på mig. Ja, då fick jag göra lite. Ja, jag var så trött älskling. Jag är fortfarande lite trött. Mm. Du lägger dig supertidigt en dag. Kommer katter om du är trött. Ja. Ska du gå ut? Är det den svartingen? Ja. Ja, men jag släppte in här innan för jag tänkte att du skulle följa efter henne. Men jag kan inte göra det nu. Jag springer upp och skriker. Men nu ska jag parkera. Så ja, vi hörs sen då. Lycka till idag då. Ja, tack så mycket. Tack ska du ha. Hej då. Hallå allihopa. Har alla fått ett sånt här kompendie? Har ni inte fått det, hojta till? De som inte har fått och inte har hojta till, de blir utan. Ganska enkelt. Sist vi höll en allmän information så fick ju ni ett lite lättare kompendie. Den här innehåller föreskriften också. Delvis föreskriften. Alltså 51 paragrafer som vi ska gå igenom idag. Det är bara för att vi ska veta hur vi ska gå tillväga på olika sidor. Vi importerade ju nästan 20 000 ton asbest per år till Sverige. Någonstans mellan 50 till 70. Sist jag hade informationen så var det ju asbest vi pratade om i rörisolering. Det här behöver vi inte ta prov på. För det finns inget annat material som ser ut så här som inte är asbest. Det är alltså alltihop. Ja, det gick ju bra det här. Nu är jag på väg hem. Från Göteborg till
Eller egentligen är jag ju på väg till Tvärre för jag ska hämta mitt gasverk och det. För att jag tänkte att jag skulle använda det ikväll eller imorgon kväll. Så, men utbildningen gick bra. Det var faktiskt 20 deltagare. 19 deltagare var det. Har inte rättat proven än. Men hoppas väl på att de ska klara sig allihopa. Gör de inte det så får de göra om proverna igen. Jag är jättenöjd med dagen överlag. Det finns ett intresse. De är alltså, många är intresserade av att göra rätt helt enkelt. Och det här företaget ska ju inte hålla på att sanera asbest, utan de egentligen bara vill. De vill veta om det finns asbest eller inte i fastigheten. Det är det enda de är intresserade av. Sen kommer de lägga in en saneringsfirma. Många gånger är det så att när man väl har lärt sig vad som krävs att göra en miljöinventering eller göra en provtagning på asbest, så brukar de lägga bort detta. När de vet hur omständigt det är. För mig är det inte omständigt, för jag gör det nästan till varje dag. Men för de som inte gör det varje dag, de tycker ju givetvis att detta är fruktansvärt omständigt. Men ja, så är det. Nu, hemåt. Så då, getingar. Vi får vara så snälla nu då. Ska jag stänga till här. Nu stannar. Nu är det kväll. Nu är det dags att gå in och lägga sig. Getingarna här. Hej hej. Det har varit lite mysig kväll. Jag har suttit vid datorn och bara grejat lite. Nu ska vi bara stänga ner här och bara mysa. Så tack för att ni tittade.